i straffområdet. Arsenijevic fick en smäll tidigare, blir liggandes utanför. Stämning och ganska mycket folk på Gamla Ullevi. Det är ju gratis match, alltså fritt inträde. Gais bjuder på idag i samarbete med sina sponsorer. Olofsson, Haliti, Ekvall. Söker Hamidović med en räddande glidtackling. Haliti. En sån här lång, snabb. Landskrona försvaret är inte igenom det. Stänger sig ut mot Hamidović som åker ensam mot tre Landskrona försvarare. Lyckhetsbollen från här. Sida från Hamidović. Han går in under Kadura. Ordentlig kalldusch för Landskrona som ju har inledning. Bara lyfter fram. Haliti. Är dragen i armen av Eid. Han har bra fart. Får ut den till Mansour också. Du har VD tagit hem jobbet. Karim. Eid. Läget från Angelin. Lyckas undan av Haliti. Olsson. Går av och Filip Pivkovski kommer in. Inte förbi. Thank you.
Eid. Östling. Hamidovic. Östling. Lite snålt spelat. Karim istället. Sidan, det är han som har fått i uppdrag att rädda kontraktet för Landskrona Boys. Från domare Wolf. Haliti. Att Eid ska få komma tillbaka in på planen där av buropen. Nu får Eid komma in. Haliti. Haliti kan ta skott. Får ingen riktig träff och enkelt för Mage.